Idiot! Åh, det känns! Skjuter du mig av så står jag jävla. Jag behöver inte skjuta dig, Jonte, gör det åt dig. Jonte, hoppa in fort! Ja, du skojar med mig. Jonte, hoppa in fort! Nej, vad fan! Jag gick in i propellen. Fan också. Hoppa in någon. Jag kommer. Ja, Lindon, hoppa in. Kör, Jonte. Vänta. Ja, vänta, om ni är där, det kan jag fan. Jaha. Vill du vänta tills att jag frågar tre bil? Pissiga som är... Vart fan är de? Akta, de har jävla raketer. Ja, alltså... Oh, dodgerin alltså. Någon hoppar av! Han gjorde det bra. Fuck mig! Ja, men kör. Fuck, vi sitter fast! Skojar med mig. Skojar. Vi sitter fast, Olve! Skojar. Är det du? Ja. Var är det fast? Och det där var Linda, sorry Linda. Vi har passat mig. Nu wow! Skjut dem. Ah, hitta B och en bomb! Nu jag har ett plan, bitches. Om inte polisen skjuter mig innan dess. Fuck. Abbe, vi tar en polisbil bara. Det är bra, Abbe. Förbered bilen, Abbe. Jag förbereder bilen. Fuck. Kör! Sega skitplan. Jag ville... Nej, Abbe, plocka upp mig. Mannen. Ja, men jag ska inte mål. Hallå, nej! Här borta. Nej! Kan ni ställa inte? Va? Åh, Dodgerino! Nej! Oh, jag kommer inte fort! jag kommer. Alltså, nej, shit, nu är kvitt alltså. Ja, nu slutar vi döda oss, okej, vad annan kvitt. Nu drar vi... Nej, sluta! Fan! Fan, okej, okay, Abbe, jag har en helikopter. Jag kommer klippa ut er hela videon. Nej, han är inte jag kör det. Jag vill inte det. Nej. Vi kan inte dissa Jonte. Det blir ingen familjeäventyr. Bitch, jag har redan åkt iväg. Aha, okay. Ser du vad jag sa? I'm going. Han har inte hoppat av. Nej, det är planet! Shit! Så, jag kommer där med bil. Ja. Abbe, skjut mig inte, jag kommer fast. Abbe, punka. Nej! Alltså, du är efterbliven. Gjorde du det, Abbe? Ja, men jag sa ju bara att det var bullshit. Jag sa inte att du inte fick göra vad du vill. Oliver, det kostar 600 000 att uppgradera den här. Har du 2 miljoner? Nice. Fan, jag har 2 miljoner, det är chill. BAM! Nej, vad ful den blev! Nej! Jag ser på den. The season where a nigga named Jock beats. La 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 la. Flow so cold, spitting fire on a hot beast. La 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 la. And grab your gifts, cause hoes be hoeing. Ho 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 ho. And Santa cop the brick, got that money. Jag kastar nu. Vad fan gör ni då? Åh, nu! Kasta nu. Kasta bakom ju. Ni är inte alls det dumma. Jag backar. Fan också. Jag backar. Min slut är ju fan grym. Så. Okej, jag kastar. Okej? Ja. Jag kastade nu. Oj. Shit, jag hann inte helt bra. Go boys! Min då. Ah shit, vad kassa kommer kappan. Alltså vi måste snabbast kassa. Nej, jag kommer kappa er. Jalla, jag har gått om Abbe. Jag leder. Åh, kassa vinner. Kassa man. Oj, fuck Abbe. Jag fyra Emil kör rakt in i stängslet. Let's go. Ja, okej. Kassons dyra motorcykel är bäst. Sen, men din jävla motherfucker. Nej, jag tror nu säljer den här bilen. Köp en ny och sälj den. Ja, bra, för det var fan ful alltså. Jag dödar Jonte. Jag håller med, Jontes ful igen. Skojar ni? Nej. Skojar du? Ni har dålig smak. Nej, det är du har dålig smakande. Vilken tycker du är snyggast? Vad sa du? Vilken tycker du är snyggast med innan Olvers? Jag tycker din är snyggast. Jag gillar det gröna. Det gröna är så jävla ful. Nej, coolt. Det är bra. Liv
Ja, smart. Skriv race in the comments. Vilken bil är snyggast, min Halvers? De har inte sett min, de har sett din. De har inte sett min än. Jo, okej, okay, ja, men då kör vi en show ofta. Vi står bredvid. Ja, chilla bara, jag måste bara sälja min. Ja, min är mycket, mycket godare. Oliver kan smaka, om du vet vad smaka är för något. Oliver vet inte ens hur smak stavas. Nu mobbar du Oliver för att han har dyslexi. Ja, just det. Epic shot alltså. Car review. Posera alltså, shit, vi gör det. Sämst där. Fan, är det min bil? Snälla, nej. Dom. Kom. Det finns en vägen här. Adi! Snälla! Akta, akta. Som jag ändå vet, man aldrig kommer vinna. Var det ingen som tog ut en? Du kommer aldrig vinna. Det var det jag sa. Det var det jag sa. Att du är en idiot. Du sa ju... När man vet att man själv aldrig kommer vinna. Vem har den gröna rackan? Vi jagar för vem annars? Och jag bara, kör om honom! Åh jävlar vilken... Oj! Åh, jag ligger kvar på honom, Notten i mor! Åh fuck, det blir jävla... Nej, fan! Vem är vit? Jag kan vara... Nej! Vit sig! Lindahl, åh! Ja, vi hjälper varandra, Lindahl. Vi hjälper varandra. Lindahl, vi hjälper, sa jag! Han var. Nej! Nej, det ska jag göra! Manus! Åh, oh, jag är så nära! Du har inte många sekunder i det där. Lindahl, jag sviker det! Ja, den där. Det är Vetton. Gaga. Nej, Gaga. Gaga. Det är Gaga. Ja, vi är med dans. Oj. Fint shit. Lindahl gör också dans. Lindahl, gör du dans, så gör jag också det, okej? Okay? Jag spillde julmust över mitt skrivbord. Ja, inte igen. Jo. Smart där. Ska jag köra egna bilar? Jag tänker inte köra den där, jag tänker köra den här. Åh nej, det rinner. Jag har inte skit i det bara. Men alltså nej, alltså det ligger. Jag filmar webbkameran där, det är fan patetiskt. Jag måste. Det är långt från. Ja, jag har fan min R7B alltså. Kommer hinna tror ni? Nej, säkert alltså. Åh jävlar vilken sväng jag fick där. Jag vet inte om du failar. Kickar i alla fall. Jag kickar bra. Okej. Okay. Så är jag med. Utility? Ja, utility guys. Nej. Men då var det utility? Nej. Cykla, inte cykla, snabbt. Snälla, inte cykla. Kom ta cykla. Det kommer ta idiot! Åh! Det kommer ta 3 år. Nej, det är coolt. Alla har tagit cruisermusiken. Har du då? Jag tycker det är spiken. Alla tog samma. Tracken fick inte boost. Hur trampar man? Kolla! Vadå hur trampar man? Jaha, då är ingenting. Måste man skifta? Ja, då måste man. Nej, det är så långsamt. Jag lägger ettan i suger fan. Man kan inte köra med den här skiten. Ja man, hur gör ni? Jag vet inte. Jag ligger fan. Nej, vänta, nej, fan! Skit, jag kommer förlora! Ja. Fan, jag kommer förlora. Ja, det kommer. Men jag kan inte offra nu, fan också. Det var skit. Kommer Karlsson, han har inte ens gjort det där, han är inte ens inne i andra varvet. Jag tänkte att ni skulle åka in, alltså ni skulle hit oss. Du fick fingret! Jag ska ha fan. Typ såhär. Jag trodde att de skulle blockera vägen. Men nej. Typ såhär. Du är för långa, du är värdelös. Fan, det är jävla dålig.
vet inte vad han ska ha, vad ska han fika fingret på? Han ska ha med kondition till bil. Vad fan? Ja, det är definitivt 5 minuter i det jävla resten. Yes boy! Watch it, vad händer nu? Vad händer? Holy shit, vad var det där? Börjar sist hög. Nej, det är det jag börjar först. Det jag har vunnit. Ja, Oliver kommer vinna. Det följer inte att följa. Ja, det ligger ett annat sätt. Det är så jävla fult. Nej, planet är så jävla coolt. Det är en liten fågel. Svala. Vi kör in i Abbe. Ja, det flippa Abbes vinge. Snälla. Snälla. Jag kör före Abbe istället. Nej, flippa Abbe. Abbe kan flippa din vinge. För du, fuck. Lindvall! Hur säger du det är klart att han har honom. Vad fan? Ligger jag först? Åh, Lindahl! Hur fan överlevde du? Jag missade en checkpoint days. Ja, det händer mig med. Fuck nu! Jag missade checkpoint, du skojar! Jag måste flyga tåget. Fuck, skit! Stanna. Man flyger lågt. Som en svala. Jag fattar. Helt enkelt, förutom man kanske. Gud, det är alltid konstigt. Jag fick 400 för att jag bettade på mig själv. Det är ju så jävla cool. Nej. Ja, men gula jäveln. Jag. Lindan är goes different. Karlsson gör den coolaste bilen med. Eller coola köpa. Vad försöker du då, Karlsson? Tutan. Vad gör du, Karlsson? Nej, inte mig. Åh. Fuck you, stupid bitch. Varför blir alltid jag utmanas i början? För du försöker ta ut alla andra. Nej, jag försöker inte. Kommer jag bara hoppa över början? Holy fuck! Nej, Lindvall! Nej! Holy fuck! Abbe så sitter som i knän liksom bara. Snälla! Nej, jag blev träffad! Åh, jävlar, jag landade ju perfekt dock. Kom då, Abbe. Vad gör du? Du skojar! Jo, du är sämst! Seriöst! Åh, vad dåligt! Vinner du? Vad bra.